Joakim heter jag. Sångare i Within the Fall. Melodiskt Death Doom-band från Värmland och Stockholm. Lite utbildade medlemmar. Värmland av alla ställen. Ja, men precis. Jag har faktiskt bott i Värmland. Ja, okej. Ja, det är halva bandet, eller lite mer än halva bandet bor i Värmland faktiskt. Okej. Björneborg, känner du till det? Nej, det är Karlstad och Forshaga då, som... Okej, Kristinehamn då? Ja, precis. Det är nära. Det är nära. Jag bodde där ganska länge faktiskt. All right. Så. Ja, då har du koll på omgivningen där. Ja, men det är typ 15 frågor i alla fall. All right. Och jag kommer bara ställa dem rakt av och sen får du försöka svara som du kan. Absolut. Så det är bara köra på. Ja, då kör vi. En enkel fråga i början då. Hur bildades bandet? Ja, det är lite roligt faktiskt. Bandet bildades av mig och gitarristen Mike 2010. Så ja, 12 år sedan ungefär. Oj, det har ni hållit på ett tag. Och det började faktiskt att vi började chatta på MSN Messenger som det var på den tiden då. Okej. Och vi bara kom in på musik och liksom, men jag har alltid velat spela den här typen av musik, slank jag ur mig liksom. Och då sa Mike, men fan, vi startar ett band. Jag har också alltid velat spela den typen av musik. Så på den vägen var det. Det är inget där jättekomplicerat, men ganska slumpartat hur det gick till. Ja. Faktiskt. Så ja, det är rolig story. Ja, men precis. Vi kände ju inte varandra från början heller, utan det var min dåvarande flickvän som kände Mike och vi började egentligen bara prata för att på grund av den andra. Coolt. Så på den bestämde ni träff och började lira sen eller alltså? Ja, vi satt väl mest och diskuterade online och sen så möttes vi upp och på den vägen var det. Från början var det ju tänkt att det skulle vara ett studieprojekt egentligen bara. Så vi var väl vi började som 2 och sen blev vi 4 så småningom och kunde egentligen börja repa ihop låtar tillsammans. Okej. Oj, som fan. Har ni varit ute och spelat mycket eller? Förlåt, vad sa du? Har ni varit ute och spelat mycket? Ja, i och med att vi började som ett studioprojekt så blev det inte live förrän för ett par år sedan egentligen som vi började spela egentligen. Vi insåg att det blir nog inte bara ett studioprojekt för att alla var så taggade på det vi höll på med egentligen. Så att, men det har blivit en del spelningar i alla fall sedan dess i Stockholm och i Värmland framförallt då. Okej. Coolt. Vad heter det? Har du någon sån här favoritspelning som du har varit på? Med det här bandet så har vi haft en hel del riktigt bra spelningar skulle jag säga. Vi spelade, jag tror vår första spelning, eller vår första riktiga spelning, vi körde väl ett par så här replokalsgig för kompisar och sådär. Ja. De brukar inte räkna med. Men vår första spelning i Stockholm i alla fall gick verkligen över förväntan. Ja. I och med att vi visste inte riktigt hur folk skulle reagera på vår musik och sådär. Vi hade väl bara släppt någon EP då när vi spelade. Okay. Men folk tyckte det var riktigt bra och vilket gjorde det såklart väldigt roligt för oss. Sen spelade vi precis innan pandemin spelade vi på en festival i Värmland också och riktigt bra liksom feedback och sånt där från alla som var och kikade. Så. Angående festival i Värmland, alltså bästa festivalen, Arvika festival. Ja, det är en ganska old school festival. Ja, finns den kvar fortfarande eller är den borta? Jag tror inte. Ja, jag vet inte. Jag kan inte få sådär på rak arm, men jag tror inte att den finns kvar faktiskt. Ja, det var en bra festival. Ja, det var ganska blandat musikmässigt på den va? Det var ju det. Synth, death metal, alltså massa konstigt. Han kom dit också. Jag tycker det är ganska roligt faktiskt när det är så pass blandat för att jag kan tänka mig att alltså, går man på en festival när det bara är typ dödsmetall. Visst, gillar man dödsmetall, vilket jag gör, det är skitroligt. Men efter kanske 5-6 band så kanske man börjar bli lite trött på att liksom, men det är bara
smatter och vrål liksom hela tiden. Man vill ju se någonting annat. Ja, men precis. Man vill ha någonting som bryter av lite grann. Ja, visst, det kan vara skoj som du säger att se dödsmetall, melodisk dödsmetall, men efter, som du sa, 5-6 band, då blir det ganska enformigt. Precis. Så finns det någon särskild betydelse bakom er senaste platta eller singel? Ja, vi släppte faktiskt en singel här nu precis efter sommaren, Veil of Winter, som är väl man kan väl säga att det är som en smakprov från kommande material. Vi har en EP på gång som är under mixningsfasen just nu, så att det kommer ut i närtid i alla fall. Okay. Den skiljer sig en hel del i sound mot tidigare grejer vi har gjort. Så att vi kände att det var en ganska bra test att släppa ut den och se vad som händer liksom. Men jag har fått väldigt bra kritik på låten, så att det ska bli spännande att se vad folk tycker om den kommande EP:n då. Roligt. Så det kanske blir en premiärspelning för veckans band? Det är inte omöjligt. Det är alltid roligt att spela premiärlåtar. Det är därför jag försöker få ut så mycket som möjligt. Ja, men precis. Ja, det återstår att se när release och sånt där blir såklart, men absolut. Ja, ni får höra av er. Så har ni några tankar på turné för nästa år? Ja, alltså nu har vi ju, som sagt, vi har inte repat egentligen under hela pandemin i och med att vi bor i olika städer och sådär. Men det är väl nu bara för ett par veckor sedan som vi sågs hela gänget för första gången. Sen 2019 ungefär. Så nu har vi verkligen snackat om att börja repa in liksom, så att vi har en setlist, för att vi vill börja spela igen live. Okej. Det är inte inga konkreta planer så, men vi vill absolut komma tillbaks upp på scen. Ja, det är väl, hur ska jag säga, det är väl det som är målet när man har ett band, att komma och lira så att säga. Precis. Så hur kommer ni på ert namn? För jag gillar ert namn faktiskt riktigt mycket. Ja, det är faktiskt lite halvsnott från en gammal Katatonia-låt. Inside the Fall heter låten från Sounds of Decay, en EP de släppte typ 97 däromkring krokarna. Ja. Så tanken var att vi skulle heta Inside the Fall först faktiskt, men vi ändrade det till Within the Fall. Men det är därifrån namnet kommer i alla fall. Okej. Intressant story faktiskt. Ja, jäkligt bra namn för Katatonia, så att en stor influens bakom speciellt våra tidiga släpp. Okej. Som sagt, jag bara lyssnar på de låtar du skickade. Och de gillar jag skitmycket, så de kommer jag absolut spela i radion. Härligt. Så, hittar du någon favoritlåt eller? Inte direkt favorit, eller alla är favorit, men jag har inte kunnat välja en specifik, om du förstår. Nej, precis. Så hur många album har du släppt? Ja, vi har ju framförallt släppt EPs. Vi har släppt en fullängdare och är vi inne på 3 EPs tror jag och en demo. Okej. Det blir mer och mer. Jag tror att vi har väl tänkt över det här mer och mer med fullängdare. Visst, vi gillar fullängdare väldigt mycket i bandet. Men vi känner att som lyssnare nu för tiden så tror jag folk har mer lätt att ta till sig singlar och EPs i mer kortare form egentligen. Man hinner lyssna igenom låtarna på ett annat sätt. Eller man kanske orkar lyssna igenom låtarna på ett annat sätt. Och tanken är väl också att man kanske kan släppa musik lite mer ofta. Snarare än att man kanske släpper en fullängdare varannat eller var tredje år. Ja. Det verkar vara typ en grej att släppa massa singlar istället för en fullängdare. För nästan alla band har sagt typ samma sak. Ja, och det är ju alltså framförallt inom popmusiken är det ju väldigt vanligt att göra så snarare än fullängdare. Men jag tror det är någonting som börjar sippra in mer och mer inom metal också. För att även om fullängdare är jäkligt
häftigt och sådär. Speciellt om det är någon form av konceptskiva. Ja. Så att, men ja, det är helt enkelt mycket lättare att jobba på det sättet. Okej. Man ska hålla sig relevant inom musikscenen framförallt. Okej. Ja, men som sagt, då kommer det ut mer och så blir det kanske mer lyssnare. Precis. Så vem är det som skriver låtarna? Har ni en specifik person eller skriver ni tillsammans? Texterna är det ju Mike som skriver i bandet. Okay. Men sen låtarna skriver vi gemensamt. Framförallt är det väl gitarristerna Mike och David skriver ofta grundkoncepten för låtarna. Och sen kommer vi resten av bandet in för att liksom, fylla ut eller komma med input eller idéer för att göra klart låtarna egentligen. Okay. Trummisen skriver sina egna trummor och jag skriver hur sången ska gå. Ja, vi hjälps väl åt överlag. Okay. Allihopa i bandet. Så det är faktiskt, jag tror för mig hade det varit bäst att hjälpas åt än att ha en och samma person som skriver. Ja, det är olika band liksom, hur man jobbar. Det är väldigt olika. Så hur länge har du hållit på med musik? I band har jag väl hållit på sedan 2009. Startade jag mitt första band Desolator. Okay. Där jag spelade dödsmetall då. Och sen 2010 startade jag Within the Fall. Så det är de 2 banden jag har hållit på med egentligen hela tiden. Men sen har jag ju spelat gitarr och sjungit och sådär långt innan dess också. Så att, men ja, rent om man säger professionellt så sen 2009. Okej, coolt. Då har du, har det andra bandet du hade, är det aktivt idag eller är det? Yes, det är aktivt också. Okej. En fullängdare för ett år sedan faktiskt. Okej, och ni bara ut och spelar eller? Ja, som sagt, just nu är det inte så mycket spelning. Men vår sista spelning var på en festival i Polen strax innan pandemin där. Okej, främt och för att det är Polen ändå liksom att spela och, utomlands för övrigt kan jag tänka är häftigt. Ja, det är en väldigt stor skillnad faktiskt att spela i olika länder. Vi spelade, på festivalen spelade vi med band som Satyricon, Decapitated, Batush. Det var ganska större band. Ja, men precis, att dela scen med dem. Ja, då blir man kanske inte mallig, men man kanske känner sig mer större. Ja, precis. Ja, det var ganska roligt. Nu handlar inte det om Within the Fall specifikt, men Desolator som spelade då. Vi var första bandet tror jag ut på scen. Och folk kom fram till oss efteråt och undrade varför vi spelade så tidigt. För att, jag tror det var en som sa rent ordagrant så bara, men det är alltid så här det sämsta bandet som spelar först. Så varför spelade ni? Ni borde ju spela typ sist. Okej. Jag är glad att höra det. Ja. För det kom väldigt mycket folk och kollade på oss faktiskt. Man märkte att folk strömmade till vart efter för att de upptäckte att det lät jäkligt bra. Liksom. Okej, men då blir man ju också stolt för man känner, wow, de gillar, då kanske man blir mer taggad också. Ja, absolut. Så vilket band är ni inspirerade av när ni skriver er musik? Vi är väl inspirerade av väldigt många band och kanske inte bara metal, men inom metal skulle jag säga Agalok är en väldigt stor inspiration. Insomnium, Swallow the Sun, mer finska band kanske. Som Katatonia som jag nämnde tidigare. Ja. Vi har ganska varierad musiksmak inom bandet. Jag tror att mycket olika influenser från olika håll. Vilket gör att vi har fått det soundet som vi har egentligen. Okej, coolt. Jag lyssnar på lite band från teknisk dödsmetall till mer pop, singer-songwriter musik. Liksom, så att, det är mycket influenser bara från mig. Liksom. Och sen så har vi resten av bandet som kommer med sina idéer och influenser. Det förstår jag. Men hur kommer det på att ni skulle just köra death metal? Ja, som sagt, då när vi skulle starta bandet, det var väl att vi kom in på med det här Death Doom soundet som
band som gamla Katatonia, Daylight Dies, Anathema och så vidare. Vi pratade mycket om den typen av musik och insåg att det här är ju musik som vi själva skulle vilja göra. Okay. Sen i början så var det inte alls så att vi hade någon koll på hur man skrev sån här musik. I och med att vi själva har spelat mer dödsmetall, mer klassisk dödsmetall innan. Och bara, jaha, hur liksom, är det bara att slå ner tempot eller måste man tänka på andra grejer? Så jag tror innan vi släppte vår första demo så var det väldigt många idéer som var väldigt spridda liksom. Som till slut gjorde att vi kom fram till det soundet som vi har idag. Okej, coolt. Jag tänker, vilken spelning är du mest nöjd med och varför? Har du någon så här riktigt spelning som du inte kommer glömma? Ja, jag kommer nog inte glömma någon spelning ska jag säga. Av olika anledningar då. Vissa har ju såklart varit av sämre anledningar såklart. Men jag tycker majoriteten av våra spelningar vi gjort har varit faktiskt väldigt bra. Bra respons från publiken. Vi har roligt på scen framför allt. Det tycker jag nästan är det viktigaste. Det är därför många av oss spelar musik. Liksom, för att spela den live och få en viss känsla. Det är det, och jag kan tänka som sagt, många band som jag pratar med säger att de mindre spelningarna har varit mest betydelsefull för dem. Är det samma för er? Ja och nej. Alltså, jag ska säga att de större spelningarna är häftiga på ett sätt. Men de mindre spelningarna får man också en bättre kontakt med publiken. Man blir ju mer intim. Absolut. Så att det beror helt på. Men det är lite som äpplen och päron på något sätt. Okay. Båda kan vara goda, men det är ändå två helt olika grejer på något sätt. Okay. Jag förstår exakt hur du menar. Så vad ser du ditt band om 5 år? Wacken, Mainstage. Okay. Är det själva drömmen att få spela på? Ja, men alla vill väl komma någonstans liksom. Och, jag tror att alla i bandet är väldigt taggade på att driva bandet och se hur långt vi kan ta det. Liksom. Okay. Sen är det en genre som kanske inte är den lättaste. Liksom. Just där Doom. Det är inte liksom jättetaggad musik ofta. Även om vi spelar lite snabbare låtar nu för tiden än vad vi kanske gjorde när vi började spela. Så. Det är inte samma som att spela liksom, Lasse Stefans eller men du vet. Usch. Att Lasse Stefans nämns på denna kanal. Oj. Någon gång är du första eller? Du är först. Du är först ut. Men som du säger, någon gång ska väl vara först. Exakt. Så vad gör så att ni sticker ut i mängden? Jag vill tro att vi fokuserar väldigt mycket på låtskrivande. Jag vet att många band nu för tiden, jag vill inte racka ner på något specifikt band sådär, men jag vet att många band nu för tiden är väldigt fokuserade på att det ska vara tekniskt eller att det ska vara ett visst sound och så vidare. Jag tror att vi känner att vi har hittat vårt sound och vi fokuserar mest på att det ska vara bra låtar framför allt. Det är alltid vår huvudfokus när vi skriver låtar. Och sen såklart allt annat är viktigt också. Men det är inte viktigast att det ska vara liksom, vi ska spela i den här hastigheten eller det ska vara liksom, man ska bli imponerad på något sätt rent tekniskt av låtarna, utan vi vill skriva låtar som vi själva vill lyssna på. Och det är ofta mer melodiska, melankoliska låtar, men sen kan det vara liksom, det kan vara en ballad eller det kan vara en jättelångsam Doom-låt liksom, som håller på i 10 minuter, men det vi känner passar musiken och texten som vi jobbar med just då. Det blir det. Jag älskar just det här melodiska death-metallen. Jag vet inte varför, men jag har snöat in på det just. Ja, nej, jag tror att det är väl också en genre som börjar, eller som alltid har varit ganska stor egentligen, så ända sedan med typ At the Gates, In Flames-eran till idag. Men det känns ändå som att det är en genre som ständigt
går framåt på något sätt. Ja, det verkar vara väldigt många som, jag vet inte om det har blivit lite mainstream och gillar just melodisk metal på något sätt. Ja, men det är väl bara logiskt, tänker jag. Alltså, melodisk musik är ofta mer mainstream än om det är lite mer kanske dissonant och svårlyssnat, eller vad man ska säga. Precis. Men, absolut. Jag tror att alla gillar någon form av melodisk musik. Det tror jag. Inbitna black metal-fansen liksom. Exakt. Så till de som inte har hört det, vad skulle ni säga era låtar handlar om? Alltså hur skulle du beskriva en låt? Ja, det är svårt. Men vi har ändrat sound väldigt mycket sedan den första släppet liksom. Men det känns som att vi har på något sätt den här lite deppigare kanske doom-kärnan i all vår musik. Även om som sagt våra nyare låtar går generellt sett snabbare än våra låtar vi släppte kanske 2011-2012. Men det känns ändå som att vi har en röd tråd genom alla våra låtar. Även om man jämför liksom från 10 år sedan och nu. Okay. Jag vet inte om jag skulle kunna förklara för någon hur vi låter riktigt. Men det är väl en förenklat melodisk death doom med growl. Ibland clean vocals kör vi också. Jag tänker textmässigt och vad säger du om du får beskriva i text, alltså typ en storytime, hur skulle du beskriva den? Vi skriver ganska varierade texter också. Vissa låtar är väl väldigt deppiga. Alltså, jag kan ju ta som exempel skivan vi släppte 2015, Where Sorrow Grows. Så hände det väldigt mycket inom bandet, alltså både privat och hit och dit, som gjorde att det soundet blev som det blev på den skivan. Okay. Och det är många våra fans favoritskiva än idag. Att vi lyckades nog hitta ett visst en viss kärna på något sätt i det låtskrivandet. Men sen även vi skriver även mer positiva låtar eller mer liksom hoppfulla låtar, och jag tror att det behövs ofta för att det ska bli lite ljus i mörkret på något sätt. Det ljusa gör samtidigt det mörka lite mörkare. Om du förstår hur jag menar. Ja, jag tror jag förstår. Jag tror att det behövs en kontrast ofta inom musik. Ja. Oavsett om det är text eller om det är musik och så vidare. Så. Okej. Hur viktig är musiken för dig? Alltså väldigt viktig skulle jag säga. Jag har nog alltid sedan jag var liten älskat musik på ett eller annat sätt. Lyssnat på musik, sjungit med låtar. Så ja, absolut väldigt viktig. Okej. Det var faktiskt sista frågan, och till sist, vill du säga någonting till dem som kommer se den här intervjun, och även om du vill säga någonting till Veckans band? Ja, men jättekul alla som har kollat på det här, och framförallt jättetack att ni vill ha med mig. Absolut. Jätteroligt. Det är första intervjun på ett tag, så att kul att spänna intervjumusklerna lite grann. Uppvärmning inför komma skall kanske. Ja, precis. Förhoppningsvis. Ja. Okej, men om du inte har något mer att säga om intervjun eller någonting, vill du dela med dig av Spotify? Har ni någonting? Ja, all vår musik finns på Spotify. Och sen så även på Bandcamp. Jag tror jag skickade länken till dig tidigare. Jajamän. All vår musik finns för gratis nedladdning. Man kan såklart betala om man vill. Vilket uppskattas otroligt mycket. Men som sagt, det är helt gratis om man känner att man vill ta sig en lyssning. Det är ju skitbra, för att som du säger, man ska ju sponsra underground metalband, tycker jag. Det är därför jag gör det här, för att jag vill lyfta upp underground metalband och så göra så att sidan Veckans band växer. Ja. Jo, men det är väl tanken för oss också, att
vi lägger ner väldigt mycket tid och pengar på att få musiken så som vi vill ha det. Men samtidigt så känner vi att vi ger gärna ut musiken gratis för att vi vill hellre dela med oss till fler människor av musiken än att bara folk som ska känna att de har råd att kolla in ska kunna höra åt. Så att, ja, för en del har ju så här svinhöga priser alltså för att få lyssna på deras musik. Ja, och jag tror att om man gillar musiken, jag vet ju hur jag själv är, att om jag gillar ett band väldigt mycket, jag kommer köpa skivor, jag kommer köpa tröjor och se bandet spela. Så att det kommer alltid komma band, eller pengar till band om fansen gillar det liksom. Ja, det är ju så det funkar alltså. Och det är bara att titta på min vägg. Ja, men precis. Så, det är för övrigt alla band jag intervjuar på Veckans band. Inte nu alla, för att alla t-shirtar rymdes inte. Ja, men du kanske får ha en större vägg då helt enkelt. Ja, jag måste skaffa en riktig studio. Nej men, vad sa du? Så att du får plats med alla tröjor på väggen. Precis, jag har bara fått 72 stycken. Ja, då blir det en riktigt stor studio då. Det blir en jävligt stor studio. Men det är roligt. Och det för mig är ju ett litet tecken att folk som jag intervjuar faktiskt tycker om mitt jobb. Absolut, ja men så är det ju. Och det är ju precis som på musik. Man märker av uppskattningen från folk som hör av sig och Det här är ju en uppskattning för mig att jag faktiskt får intervjua ett band som ni då som jag tycker om och så samt kanske få intervjua ett annat band också som man tycker om. Alltså det blir så mycket uppskattning från min sida. Exakt. Och då försöker man göra det bästa man kan också. Precis. Så, men som sagt, är det ingen mer så stoppar jag intervjun. Jajamän. Jättekul att jag fick vara med. Absolut, och du är välkommen åter. Tack så mycket.